Kvicksilver, det är bara att gå ner i gytt, bara. Ja. Man kan bara se upp honom inför. Nej, det är ingen annan för. Det var han och han är död. Hur fan kan jag köra på planen då? Jag kan inte skjuta några fler skott i huvudet här, va? Nej, jag kan inte skjuta över det så tajt. Man behöver ingen förare, jag tänker. Men vad fan, varför har de ens betalt för en förare då? Det är jobb eller någonting. Alltså, där tog ju inte ens några dörrar. Hur kommer jag ens in där? Åh, oh, nej, nej, nej! Ah, aj, shit, aj, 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 upp med dig, upp med dig, upp med dig, upp med dig. Oh, nej, jag dog igen. Dog igen? Han är där nere. Ja. Aj, jag dog och jag blev på sig en lastbil. Ska bara springa förbi en sån här bil. Åh, jävlar, vad mycket. Aj, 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 aj. Det var verkligen så jävla hårt. Ja, du som fan. Jag också springa framför bil. Kan du springa framför, samtidigt framför en bil? Vi står här, va? Okej, nästa, den, du ser den lastbilen där, den blåa. Den blå? Den som åker där nu. Ska vi bara springa in den? Ja, okej, nu. Så blir vi på en sån där bil innan. Jag får ställa mig bortom så att de kan köra. Jag har lärt dig tekniken av en självningsbelägg. Där kommer en jävla stor. Ja, den kommer på våran också. Ja, precis innan. Du hoppar fram också. Okej, nu. Jag dog inte. Det kommer inte. Jag hoppar in den. Vi hoppar på den. Ja, vi gör det. Kom inte. Där. Jag hoppar upp längre. Ah, jag väntar på dig. Ah, men! Nu ligger jag... Jag ligger bara på! Nej! Vad är det? Jag glider av! Aj, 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 aj! Jag hoppar upp. Jag vill hoppa upp på den här. Åh nej! Den är inget flak. Vi kommer dö direkt. Vi hoppar över den här! Vi måste lyckas hoppa över här. Nej! Jag också. Stanna i dagens namn. Stanna i dagens namn. Vad är det som hoppar upp? Har du bara sett vad som pratar med en god? Hoppa upp den fort. Nej, jag trillar ner. Jag kan inte slå hem. Nej, jag klarar inte. Oj, jag trillar. Aj, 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 aj. Au, vad händer? Hej, här har vi en lastbil. Den här. Vänta, men jag... Du kan inte bara dö! Aj, jag blev påkörd till. Vi måste där springa och ta... Såhär, pussas, vet. Fast det kommer bära en stund. Okej. Nästa truck. Det här, vi tar den här trucken. Spring! Ja, men den är aslång. Okej, okej. Okej, nu. Spring! Och så pussas! Ska jag stå och pussa någon där? Jaha. Du har varit sidan. Ja, ja. Ja, men... Vi ska ha en kärleksfullscen. Varför är du redo för en kärleksfullscen? Ja. Taket. Eller typ 5000. Okej, okay. Spring nu. Okej, okay, jag ska pussa dig. Okej, okay, jag ska pussa dig. Det är lugnt. Pussa! Pussa! Vad fan är du? Jag köper cola i affär. Jag måste köpa cola. Jag köper cola här. Man dricker så mycket att man dör. Ska du köpa en cola? Hur gör man det? Gå fram till kassörskan så glad. Kunde du köpa en cola med jag ser så slog han? Nej, jag vill kolla då. Tre poliser. Jo, men jag sa inne. Man förrådar inne. Men jag håller på att snurra en bil. Det är förrådet här. Okej, vänta. Okej, jag kommer. Jag måste hoppa över den här. Oh shit, oh shit. Jag dör. Här känns det säkert drygt. Jag kommer komma en efter en så vi slår ner av henne. Ja, just det. Oh shit! Du var ju direkt också. Men du skulle vänta mig, du var ju min backup. Han sköt mig en halv sekund efter dig. Vi kan vara så här lastbilschaffismördarna. Kolla här, vi tar någon här. Jag tog. Okej, då är det han. Ja, och så kniven. Men jag har fastnat! Rädda mig! Du kan inte fastna, jag kommer. Jag kommer, broder. Älte mig hela tiden och allting. Rädda mig! Va? Dog du av det? Jag tog din kniv. För lastbilsmördarna.
Lastbilschaffis som hör. Du blir påkörd av en dräkt och den andra slog ihjäl. Tysta. Vi har bara mördat lastbilschaffis här bredvid. Vi behöver en ny lastbilschaffis. Men vi har en här, knivar man. Ja, Andreas. Det kommer vara bästa idén. Klättra upp den här lastbilschaffisen. Och så hoppar vi från här till nästa lastbil när den går förbi. Alltså, vi kan ställa oss på den annars, av lansen. Och du klarar du? Ja, vi bara springer lite. Vi tar av lansen. Så kan vi våra oss en lastbilschaffis för. Nej, ta bort kniv för oss. Vi har två gubbar med knivar som står på oss ambulans. Nej, no. Vad är de här? Säg inte att de typ dog av en skär som var en liten kniv. Jag får gå och kolla. De står och kollar. De vill slåss med någon. Va? Varför vill de slåss? Det finns en annan person. Han vill slåss med en död person. Han vill slåss med en död röda bör. Men det är två personer. Ja, men jag ser bara en. Ja, nu går, de går tillbaka nu. What an idiot. Är det mig de vill slåss med? Ja. Ja, men de vill ju slåss med oss. Varför då? Jag vet inte, jag har inga skott, så jag är ju tvungen att... Varför vill de slåss med mig? Jag har ingen aning. Har vi gått andra sina vägen bara bli lastbilschaufförsmördarna eller vad nu? Jag vet inte, jag har unintended business där, tänkt. Ja, men vad fan? Jag dödar mig. Nej, du kan inte gå ner hand med sig vad jag är. Oh shit. Men de vill slåss med mig nu ändå. Jag dör bara så, eller så. Lastbilschaufförs... Det är last. Har vi tagit henne? Det är utan sin nummer, ja. Var inte så nära mig då. Nej, gud. Du är ingen gud. Flaska finns för honom. Du. Nej, oj, ja! Lanspa, vad behövde han i evigheten? Jag stod i jorden. Lanspa, min fan. Man kan inte bara gå ut medan de fortfarande står och hugger. Ja, men du kan ju inte stå och hugga han i all evighet. Det var ju mördarna. Vi kan inte bara döda någon fort och bara stå vid slaktarna lite. Det är en vespa, man. Vad fan är det? Är det inte så jävla hemlös eller? Alla hemlös. Du väntar lite taket på mig. Vi kan bilar eller någonting. Det kan finnas en bil. Men fattiga gubbar har inga bilar. Jag frågar med dig då. Om du håller dig lugn. Ett tåg. Åh jävlar. Ska du skapa en banan? Du måste bara pressa sig kanten. Jag blir banan på typ en sekund. Ja, det beror på hur snabb man är på att bli banan. Ibland får man liksom förbereda att bli banan. Nu kan det nog bli en banan, tror jag. Det beror på hur man åtgärdar problemet, så att det blir en banan. Skulle vi säga att det blir en bananbil när det är stor, eller? Okej, fan, vi tar den direkt. Ja, men, va? Det är inte ofta en bil sprängs. Men när den väl gör så ska det sprängas på det bästa sättet, vet. Ja, nu börjar det hela bondelunda. Det är så här typiskt amerikansk bil. En king cab. Ja, det är en king cab. Det är sand king. Jag vet hur man gör en riktig banan. Teach me, master. Kan du påbörja bananheten? Ja, kan du påbörja bananheten lite grann? Ja, det är bananheten du. Ja, det här du tänker göra en bananhet. Nej, bästa är det. Inte mycket banan. Bästa är bara typ, det är rätt, man kan göra rätt mycket bananhet. Man bara typ bara trycker in sig i kanten här. Åh, jävlar! Det var mycket bananhet. Du har rätt med en större. Du ska trycka under torget. Är det en banan då? Ja, fast inte där bak. Ja, banan börjar bli den. Vad är det här för taktik? Banan-taktik i bollen. Jag är en del av det. Jag är en del. Stannar den där? What? Varför den stannar? Men den stannar det. Vad fan tar den? Testa att hoppa ut och gå in här. Du bara. Vad fan? Jag står still. Nej. Vad fan? Men kör den igen. Hur snabbt som helst? Jävlar, jag är inte så... Aj, jag dog så snabbt som det där. Dog du? Ja. Ett tåg är för att inte starta så snabbt. Men jag åker till ett bra ställe, kanske. Här kan man göra värsta banan. Jag kör väldigt toffe för så länge. Det är så här verkligen ultra banan. Kan du ha en risk att spränga? Det är det. Jag tror verkligen att det kommer vara processen nu. Oavsett, det är sånt alla organ. Om ni kommer.
Wow! Banon! Ja. Jag vet inte, det blir ju bananer bara. Den är ju banan all right. Ja men, skämtar du? Men, du ljög för mig. Ja men fan, jag trodde ju det. Nej, jag hinner inte till. Okej, okay, nej, den blev inte så. Kör nu så medan du kör så mycket som du pressar så mycket som du. Nej, jag försöker. Du får bara röra dig så mycket som du tänker. Jag är skadad. Vad gör du? Okej. Okay. Värsta banan. Han får vänta 100 år här igen för tåg. Ja. Okej, okay, jag tror vi kommer dö den här gången. Är du? Ja. Nej, klart vi kommer att överleva. Vi är ju såhär lastbilschaufförs brothers vi dör av. Det är en hemsk olycka. Medan de två vännerna blev brutalt påkörda så tänkte de tillbaka på de goda tiderna de haft i gott och ont. Kyssarna de fick på motvägen. Taken de stod på. Känslan kan inte beskrivas. Nu är det över. Kolla, vi klarar oss lastbilschaffisarna klarar sig alltid. Ja, det blir inte mer banan som sig. Jag var skojar. Flöj upp lite. Hey, beach party. Vi går beach party med. Yeah. Oh shit, jag brinner. De blev alltså rädda, knivar om. Vänta, jag måste dra fram en kniv. Gick in i mitten och skiten och började brinna. De blev så rädda att de sprang iväg. De skulle inte släcka det eller någonting. Det går med dina offer. De springer som tanter. Jag vet inte om bilen kör över. Dör man mycket av det? Nej, ingenting. Ah! Ja, men det var inte ens en hård smäll. Oh shit, däcket brinner. Däcket brinner. Vad gör det? Däcket brinner. Nej, nej. Ah, det smäller. Det brinner. Aj, det smällde. Aj, aj, aj. Det här är Death Rider nu. Jävla coolt ändå. Yeah. Smäll alla hjul. Jag ser att jag åker asfort när det brinner. Nej, motorn brinner ju. What? Åk ner vattnet, släck den. Go! Ah. Hej Marcus, jag ser dig! Marcus! Marcus! Hej, vad gör du? Det var elden, kom till elden. Vi brinner, vi kan brinna tillsammans. Jag vill köra så här hardcore knivbattle. Medan vi brinner så knivar varandra. Låt som en bra idé. Nej, vi slåss för då är det roligare. Okej, okay, vem går först in i elden? Ja, vad är jag här igår? Ja! Fast... Oh! Värsta bäran. Nu är jag på helt öde ö alltså. Bortom allting. Dränk dig själv. Så där drog jag. Men du får komma hit, vi står och dansar med snubben här. Jag börjar på vägen. Åh oh, shit. Au! Jag har en plan. Vi puttar dem in i den så de börjar vinna. Ja. Det är fan bra är det. Vi puttar in han röd tror jag. Finally have a day off. Bueno lo que sea. Går inte. Maggie, vänta. Jag hämtar bilen. Jag puttar dem så här lite långsamt. Är det fort då innan han ska gå ifrån? Hon dog. Hon börjar brinna. Det är han. Vad är det hon som skrek? Vänta, kan jag hoppa in medan jag brinner? Ställ dig bredvid Ellen så jag kan hoppa in medan jag direkt ska jag brinna. Nu var motorn brinna för det. Har du kört fort med vänstra däcket? Kom smälla. Smalt.